jävla blåsigt här. Här är vänsänden. Resan har gått bra till Hanningsberg och det har varit ganska spännande. Här är vi nu. Vädret är molnigt. Vi äter sen och åker tillbaka här. Samma väg. Mot Hanus bru och här ska vi övernatta i natt. Sen ska vi åka mot Zürich och hem. Vi hade ju tänkt oss att vi skulle ha åkt runt hela öa här, men att det blir en annan gång. För att vi har sett rätt mycket och det tar lång tid allting. Avstånden är ju ganska långa här. Och ska man se något så får man inte jäkta. Nu har vi varit här i eftermiddag och vi har ätit, vilat oss en stund. Nu ska det bli sakta ved Finland. Jag skulle tippa att det är runt 10 grader varmt och ingen växtlighet. Mer än några blå klockor kan man se. Det är härligt med vågskvampel. Mycket sten. Bland bergen. Vi ska gå in till information i Honningsvåg. Det var mycket att se här idag. Var kommer ni ifrån då? Vi kommer från Dalsland. Oh ja, Dalsland. I 5 grader. Åh, herregud. Då håller man inte ut. Nej. Det är härligt att komma här upp i kylan. Ja, visst är det det. Hej då! Berätta lite om vad du lever på här. Det är ju inte någon miljonformer här, visst är det du tänker på. Nej. Det gör man inte idag. Om man åker till Dalsland ska man greja det. Fiskar mycket? Nej, nej. Folket, det var många invånare i Honningsvåg. Va? Var många invånare? I Hanningsberg? Ja. Ja, det är ingen invånare längre, det är bara ferie, en sommarfolk som kommer. Jaså du? Det är nog arbete och sånt här. Stängt om inte. Bor ni här själva genom vintern? Nej, vi bor i Vatsö om inte. Jaha. Mm. Vi bor i Vatsö om inte, ja. En, två, tre. Pappa sen va? Det är bra va? Ja, det var en trend med där, men det lade jag göra. Ja, det är bra, ja. Och sen får jag en tia då. Och så får jag tia tillbaka va? Ja. Mm. Det gick på polen. Men det börjar bli regn. Så det är svårt att filma nu. Vi har haft tur med vädret. Ingen tvekan. Nu har vi åkt ett stycke från Honningsberg
vi har haft lite regn och dis. Så utsikten har inte varit så bra. Men jag hoppas på att det ska bli bättre sen. Jag vill dricka ett kaffe här. Vad är senna bort? Det är skare här då. Senna på lite grann. Vad senna på lite grann. Sparka. Vi har bara gjort jävleskapen med hela tiden här idag. Riktigt retsickad har blivit. Men en sak är klar. Hon syr bra och lagar god mat på vägen. Sköt om mig perfekt. Vad blir det för något, Elvi? Ja, om jag bara vet själv vad det blir. Ja, då. Den är fin. Vad blir det då? Det blir julgrejer. Juldugg. Meter lång och 880 meter över havet.